Ses igen, inte för jag vet om ni hörde vad jag sa under applåderna. Jag sa att det var väldigt trevligt att ses igen. Både ni där bakom kameran och ni som sitter här. Vi har en härlig publik och vi har ett härligt gäng, får vi hoppas. Nu är det så här att jag har babblat så mycket om vad det här programmet egentligen ger sig ut för att vara. Så att jag har inte så mycket mer att säga. Tänk om man skulle utbe sig en liten uttömmande och kort analys. Vad säger till exempel Tommy? Vad är babbel? Allmänt rundsnack. Ja, men det är inte så dumt. Nej. Men det är ju inte bara det heller, för att det här gänget som sitter till mitt vänster, så att säga, de har ju faktiskt så pass kluriga och märkliga saker begravda i sina märkliga texter, så att det är ju inte bara att babbla på, utan hur analyserar till exempel Helge Babbel? Ja, alltså vi försöker att definiera ord och de missuppfattar oss ständigt på den sidan. Ja. Misstolkar oss och det grövsta. Ja, ja. Mm. Särskilt det grövsta. Ja. Måste jag säga. Och det är ju liksom den resandes ensak i det här programmet, det kan vi ju då inte komma ifrån. Jag ska be att få tala om att vi har en studievärdinna som heter Susie, och henne har ni träffat förut. Hon kommer nu med dagens små texter, och under tiden ska jag då som vanligt babbla om poängen som i vanlig ordning har följande innebörd. Den som gissar rätt får ingen poäng, därför det är bara liksom ett litet... att slänga ur sig ett och annat. Men sen så kommer då livets allvar, och det betyder då att är det så att man gissar rätt så fördubblar man sin pott. Och vad är då potten? Jo, den är 50 poäng. Är det så att man gissar fel så får man 10 poängs avdrag. Det tycker jag är väldigt mänskligt och väldigt humanitärt. Men det var inte en rätt beskrivning. Var det inte poäng det? Får man så här: Monica Dominik 760, Tommy och Thomas 80. Ja. Det är så, men, det. Så är det så exakt. Det. Jo, då. Ja. Sen tycker vi gissar att det alltid mår. 760. För den enstaka händelse att ingen känner till personerna i det här programmet, så ska jag be att få tala om att Anna sitter till vänster om mig. Hon heter Sundqvist. Så har vi Helge Skog. Ja, det är bra. Och Mona Seiliet. Och sen kan vi ju börja med Thomas till exempel, som har slips idag för ungens skull. Och Monica som har en hel liten fornlämning runt halsen. Och Tommy som sitter i en alldeles utomordentligt stilig liten tröja. Utan fornlämning. Ja. Eller kanske en sån. Fornlämningen ska vi inte nämna där vid lag, men... Vad tycker du om slipsen? Jo, jag tycker faktiskt att den är snygg. Du tycker det? Ja. Det hänger inte på slipsen. Har du köpt den i Finland? Nej, det är dyrt. Ja. Nu ska jag vara väldigt allvarsam här, för att nu ska jag be till exempel Anna att börja och avgiva små rökpuffar här i form av en väldigt infernalisk mening till exempel. Varsågod. Vissa sådana här sitter inspärrade i fullständigt mörker, men de brukar komma ut med tiden. Om jag säger att de hålls internerade i ur och skur, så är det bara till hälften sant. Ja, vad säger ni om det då? Helge? Ja. De som har en sån här har inte särskilt mycket att stå i. Och de känner nog pressen ganska snart. Men om man bara har gått i en sån här ett tag, så går det nog bra ändå. Mm. Vad säger Mona då? Det här kan få den mest inbitne helnykterist att börja borsta. Ja, vi skrattar vi, men det gör inte trion som antecknar för brinnande livet, skulle jag vilja säga. Och jag tycker ni behöver inte känna så nervösa, just med tanke på att en gissning, det är inte mycket värt här, men det kan ju ge, så att säga, ett litet garv i alla fall. Tänk om Monica skulle börja idag. Gissa på de tre orden som har avgivits i dagens babbel. Helge. Ja. Gurhink. Ja, det är det. Ja, rapport från en
en skuring. Nej, så enkelt var det faktiskt inte. Tommy, vad säger du? Jag har en helnykterist som börjar på borsta. Han borstar bort mjäll. Och inte ett poäng bara. Det får man inget poäng för. Var det det? Det var ju synd det att det inte blev någon poäng. Och vi som hade så mycket skojiga meningar. Det var inte alls meningar, jag ska svara det. Men jag tror jag hittar på någonting annat då. Ja, vem vill gissa härnäst? Jag vill och vill, det är min tur, men jag vet inte vad jag vill. Inspärrad i mörker måste du ha som en pormask. Vad finner du? Pormask är ofta i mörker. Ja, jag ska skärpa mig lite faktiskt. Nu är det faktiskt fråga om att börja med en minut var. Och den får Thomas ta till och med varsågod. Eftersom ja, jag går på pormaskan. Det är någonting mer. Ja. Det finns inte i Samborombon, men dyker upp i maj... På Malö. Handelsman Flink. Han är mycket inspärrad. Och har pormask. Ja, jag är ensam. Ja, minuten går. Det är ett instrument som släpper in luft i ändan. Ett instrument? Den uppträder inte sällan i det gröna, oftast redlös. Ja, det är ett gökur. Nu vet jag inte vad jag ska säga. Jaså? Här. För det är, ja, det bränns. Det är fel. Ja, det är fel faktiskt. Och ändå bränns det så det ryker om gökuret kan man väl nästan säga. Mm. Ja, sekunderna finnas inte i överskott med ganska mycket. Det är en gök. Visst är det väl det? Ja, jag är nästan. Ja, den. Där gick minuten och du fick alltså full poäng för detta mycket korrekta svar. Monica, du har en minut, varsågod. Ja, vi kan hjälpa en minut. Ska det är Helge du får gå på. Helge, ja, jag vet. Helge, lilla. Ja. Nu ska vi se. Inte med pressen och... Ja, just det. Pressen. Den här pressen. Ja. Är den... Den förekommer, ja. Den förekommer hela tiden, menar jag. Ja, men i en del sådana här så kan man i lugn och ro ta sig en lur. Jaså? Jo, ja, jo. Eller också kan man nöja sig med att bara pilla lite på apparaten. Var det gratis? Nej. Och så var det gratis? Ja, då är det gratis. Om man pillar? Ja, just det. Om man pillar så. Sen finns det en viss seriehjälte som får sin utkomst från en sån här. Ja, det är lite kanske. Alltså det är kanske lätt. Nej, det är Stålmannen. Men kära någon, vad mycket serigubbar det finns. Ja, det är väldigt mycket. Ska man börja gissa på? Ja. Vad får Fantomen sin utkomst? På Tuffa Vik. Fantomen är föreslagen Stålmannen och Tuffa Vik. Det är bara att välja någon av dessa. Jaha, då säger jag Stålmannen. Jaha, och då är svaret på denna gåta väldigt nära. Telefonkiosk. Ja, fast kiosk. Kiosk. Ja, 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 ja. En väl använd minut. Det var helt enkelt en tjorre. Mer eller mindre var det icke så att säga. Ja, vi kör på. Vi ska be att få tränne nya ord för dagen. Jag visste att Tommy fick ingen för mjäll. Nej, att du inte väntade. Ja. Nej, ja, men jag trodde inte det var. Nu ska jag meddela att det är oavgjort mellan Tommy och Monica 50-50 och sen har Thomas 160. Och det var allt för idag. Nej. Vi har gått en match, vi har en seger. Mona, vad säger du? Dagens andra omgång i Babbel. Tre ord. Varsågod. Börjar jag. Det här är en liten enveten rackare som håller igång dygnet runt. Och gör den inte det behöver man absolut inte bry sig. Lite till. Hittar man den inte på en gång, då får man försöka med lite hett. Mm. Det var mitt. Ja, vad säger ni om det? Det är inte så tokigt, va? Nej. Helge, ditt ord. Min son var på hårdrockgala för en tid sedan. Så bar han en mycket dyr sån här på sig. Och när han sen kom hem så var den aldrig sönderriven. Ja. Ja.
Och detta är något som man har med sig från födseln. Man har det i blodet, så att säga. Alla har vi varsin, men det är svårt att säga var min börjar och var Tommys slutar. Är ni beredda att gissa? Tommy, vad säger du? Ja, för att jag ska slippa få rätt och fel på en gång, och säga mjäll igen på månaden. Ja, det är rätt! Nej, det är lax inte. Den gubben gick inte. Monica? Ja, en gissning. En rackare. Det är Mona. Det måste vara... Säg det inte. Veckans klocka. Oh, så bra gissa. Nej, det är fel. Ja, men det var faktiskt fel. Det var bra gissa. Ja, Thomas då? En enveten rackare som håller igång jämt. Det spelar ingen roll om man hittar honom. Det är Lennart Svahn. Där blir jag mycket glad att få säga att det var naturligtvis alldeles kolossalt fel. Hörrni, ja, är ni beredda att taga dagens poäng, så är det bara det att 60 sekunder ger jag till exempel till Monica då. Helge. Jaha. Jag ska be att få höra lite mer om sonen där på rockgalan. Ja, jag går över till min fru istället. Jaha. Det var inte något annat. Det har hänt att jag har tagit en sån här med min fru i sängen. Men hon är aldrig speciellt förtjust i resultat. Hon är aldrig det, nej. Jag kan säga något mer för att förvirra dig. Som delar av en slang så sitter ofta en kran mitt i den här. Jag upprepar, som delar av en slang sitter ofta en kran mitt i den här. Ja, men vänta ja. Nu, ska vi se cykeldäck eller nej? Cykeldäck är väl oerhört nära, fast väldigt fel samtidigt. Nej, det är väldigt fel. Ansikte. Ja, det är inte helt fel, men det är långt ifrån det rätta ordet. Face är inte heller rätt ord. Jag kan fortsätta lite om du vill, så ska jag säga någonting som är ganska roligt. Ja. Det är en... det gäller att ta ut den i tid. Jaså? Det glömde jag här om kvällen. Det var min fru som vill påminna mig, så var en sats åt helvete. Ja, det kan vara någonting åt det hållet på något sätt. Ja, men samtidigt som min son fick sönderriven. Ja, biljett då? Ja, det är någonting åt det hållet. Ja, det, men det är ett ord där. Det är en urstyv sak. Men det är ingen konst att ta knäcken på den. Det är hur lätt som helst. Ja, där gick minuten. Jag fattar inte. Det är lustigt när ni nosar runt omkring så här. Alltså det ryker om det hela så att säga. Ja, Thomas. Som delar av det. Nej, vi fortsätter här. Ja, det ska jag. Den här kan vara fylld med drömmar. Eller skorpor. Påse då? Påse kan vara fylld med skorpor, men den har jag aldrig tagit med min fru i sängen. Och min son fick den inte sönderriven när han... Nej, och den är inte särskilt styv heller. Den är inte så styv heller än påsen. Eller väldigt lite styv. Detta är något som alla AIKs fans Black Army har på sig när de går råsund. Har de det? Ja visst. Sen är den sönderriven när de kommer hem. Det är för hemskt det där. Alltså. Det är dyra saker. De rivs sönder ständigt och igen. Ja, men det har ju sagt det alltså, fast det är då en synonym som passar in på alla dessa saker. Någonting som är urstyvt, som är fyllt med drömmar. Och som man, vad heter det? Man har en kran. Jag inte, kan inte ha ordet. En kran mitt i. Ja, en kran mitt i. En blåt! En blåt! Ja, visst var det det? Eller men? Ja. Jag tror... Där gick minuten för Thomas och då är det Tommy. Nej, det var Monica som hade minuten. Inte var jag inte. Var det jag? Ja, det var jag. Ja, det är det. Du eller Lennart Svahn som leder. Nej, det är Lennart Svahn. Tommy. Hopp. Anna, jag är hemskt nyfiken på vad det är som du har i blodet och jag hade en annan chans att vara. Men du har det i blodet. Jag har det i blodet. Tror jag, hoppas jag verkligen att du har. Rytmen. Rytmen, jag har ju inte. Thomas får inte plats med hela i sina brallor. Är vi inne på den detaljen? Får jag det? Nej, det får du inte heller. Det får jag inte heller? Nej, det är inte så många som får det. Mera.
När man skäller på varann är det alltid en sån här som får bära hundhuvudet och annars också för det mesta. Mm. Om folk i allmänhet var mer begränsade i det här avseendet skulle systemköerna vara mycket kortare. Ja, inte bara de köerna. Nej. Nej då. Får jag fråga, vad har det med mig att göra egentligen där? Är det något, ska jag ta det personligt? Nej, eller? Nej, det är personligt för oss alla. För oss alla? Ja. Så det gäller dig också? Ja, om du slutar kröka, då skulle köerna bli problemet. Ja, men jag har ju blodet. Ja, visst. Det är något man behöver dagligen för att hålla sig uppe. Och det är inte utan skäl. Nej. Ja, alla tre har ni alltså förverkat era små minuter och nu ska vi be Susse komma här med en liten grej som kanske kan skingra mysteriet. Va? Vi har alltså två stycken grejer som vi inte har löst där. Alltså, detta är jordgloben och vad har Mona och Micke... Det är ett armbandsur det här. Och Micke ett armbandsur. Vad säger ni om det här då, Annas grej? Ja, Anna kan väl säga så här också, att Toulouse-Lautrec hade en sån här, men den var inte särskilt imponerad. Jassa. En liten jordglob. En liten gube. Ja, inte tar jag en jordglob varje morgon för att hålla mig uppe. Nej. Försök med det någon gång. Ja. Men jag tror jag gissar på Mona faktiskt. Ja. Jag är på oro. Nej, det är också bra att gissa att det är fel. Den stiger vid oro. Den stiger vid oro. Ja, vänta, ja. Alltså, betydligt. Ja. Temperaturen. Det är inte feberkurva, det har vi haft. Nej. Temperaturen. Nej, men har inte det här temperaturen då? Man kan säga att den finns. Känner man en sån här så vet man att det är lite liv i killen, om man säger. Om det nu inte framgår på annat sätt alltså. Tror du? Puls! Ja! Det är puls med de här. Och sen är det Annas. Ja, sen är det jordgloben. Lilla jordgloben. Jag måste inte konferera. Lilla jordgloben. Ja, har ni någonting? Mm. Det är rotation. Nej, men jag tror inte det snurrar. Vad kallas den? Det finns en maträtt också. Ja, det finns en kaka som är. Kaka som, som heter det här. Ja. Kaka som kan maka. Kaka som är sen början. Där kom det. Men peppar har du väl inte i blodet? Ja, säg inte det. Det vet man när det gäller Dominika. Nej, om 5 sekunder avslutar. Kropp. Kropp. Måste vi säga att de är duktiga, de här som gissar. Ja, det måste jag säga. Men nu är det slut för idag. Och nu är det faktiskt så att nu kan du sätta dig bekvämt här. Ja, visst. För nu har du 1240 poäng, Thomas. Och Monikas vill jag höra också. 10 poäng! Det går inte på poäng, Rickard. Monika har 10 poäng och Tommy 30 mer, alltså 40. Inte så fort då, Monika. Monika har 10 poäng. Han har 40 poäng. Det är poäng för närvarande jinnunga gap mellan de som nu svarar. Förlåt. För sig här. Egentligen var det 3 siffror för mycket. Ja, är ni mogna för, den tredje omgången så kör vi hårt här. Anna? Säga vad man vill, men detta är i alla fall en som har intresse för sina medmänniskor. Men jag skulle aldrig vilja bli betraktad som en god vän av en sån här. Nej, det är nog så sant som det är sagt. Helge, vad säger du då? Jag säger att med tilltagande ålder så har det blivit allt svårare för mig att få det här att stå. I varje fall... En längre stund. Jag vet inte om det beror på dålig koncentration eller på att jag har blivit mer nervös med åren. Det vet jag inte, men det spelar ingen roll om det är damer med eller inte. Det brukar ändå bli alldeles uppåt väggarna. Ja, det var ord nummer 2 i den tredje omgången och så är det Mona. Ja, jag säger som Anna, säga vad man vill om den här killen, men någon mammas gosse var han inte. Plötsligt så dök han upp på scenen som den nya stjärnan. Gud vet var han kom igenom. Mm. Så är det. Är tarsetten mogen för varsin gissning så är det bara att sätta igång. Jag tycker att Tommy som ser väldigt, väldigt förtröstansfull ut just nu får gissa. Nej, det är uppåt väggarna. Jag skulle vilja tassa in lite på Monas domäner där, men då får jag bara avdrag. Men nu är gissning som spelar just roll. Nej, just det. Jag vet det. Det spelar ingen roll om man har rätt. Gissa nu snabbt. Uppåt väggarna, jag säger Helge, taknisch. Rätt.
Nej då. Taknisch var det inte, men det kanske ingår i det här, det vet man ju aldrig. Taknisch och taknisch. Mm. Monica, yes, ni? Intresse för sina medmänniskor. Ja, jag säger flodhäst. Jag tycker om Monikas de här undanglidande gissningarna, de är inte så många. Men som sagt, det var naturligtvis inte nej. Thomas. Ej, mamma ska se, då är det inte jag, för jag är det. Men kan det vara då? Ja, det är väl Lennart igen då. Det är väl ingen mamma ska se. Det kan man inte. Det vet man ingenting om och det hör inte till det här programmet i och för sig. Utan nu var det bara det att nu så ska vi börja igen med en minut var. Och bara för att du sa så nu så ska du få börja. Varsågod. Ja. En minut. Kan man säga att det här var pappas gosse? Nej, det kan man verkligen. Det kan man verkligen inte. Jaså. Nej, det tycker jag inte. Först var han alltså störst, bäst och vackrast. Men sen fick han ju benhård konkurrens. Oj, oj, oj. Benhård. Känner du någon som heter Ben? Ben Hard. Ben Hard, ja. Ja, ja. Kör på. Ja, det är Little Joe. Mona, jag tror att det är Jesus, vår skapare. Det är fel. Men du får gärna fortsätta med att dra ner mig. Jo, den här han skaffar sig en sambo. Men om jag har läst rätt så pallar han inte riktigt med henne. Han har ingen lust helt enkelt. Det var ju synd. Det är Thomas fortfarande sekunder, varsågod. Jaha. Vad heter sambon? Det var ju det. Just det, det säger jag inte. Det är ett rätt vanligt namn faktiskt. Ja. Det är inte månaden. Där sprang minuten iväg för Thomas utan något som helst resultat. Jag ber att få överlämna minuten till Monica om det skulle kunna passa. Varsågod. Ja, jag vänder mig till Helge. Yes, ja. Mm-hmm. Ja. Du är så välkommen. Vill du höra någonting mer? Du har förstått vad jag har sagt tidigare. Ja, det spelar ingen roll om det är damer med eller inte. Nej. Det brukar faktiskt vara enklare att få upp det här när min fru inte är med. Jaha. För om hon kommer in just när jag håller på och försöker så brukar det bara bli pannkaka av allting. Korthus? Ja, det är det. Vad var det? Monica, det var smart. Hur kom du på den? Hur kom du på den? Damer med leken. Nej, damer. Damer med leken, ja. Ja, just det. Ja, där började vi. Men då går jag direkt på Anna, för jag har ju massor med sekunder. Ja, det visste jag. Jag tvivlar på att en sån här nöjer sig om man ger honom lillfingret. Ja. Han vill ha hela handen. Minst. Och när han får handen, vad händer då? Vill han ha armbågen? Sväljer han rugg som stubb? Ja, det gör han för det mesta, de här. Ja, men är det en kannibal? Tänk vad det är det, va? Han har ju verkligen intresse för sina medmänniskor, det måste man redan säga. Ja då, minuten. Och sen var det Thomas. Nej, inte alls. Det var Tommy som har ett ord kvar att kunna fixa till här. Ni är fantastiskt duktiga nu, tycker jag. Jag retar Monica lite grann. Då fick hon blod att dansa. Va? Är det din minut som går? Ja. Han står undan gömt i Madame Tussauds vaktkabinett. Var han det? Väldigt undan gömt, det är svårt. Ja. Gå vidare på den på det kabinettet. Han gillar inte lövstickningen. Den var ganska avslöjande. Aj. Nu måste jag slå och komma upp lite. Han kör då. Det är Adam. Ja, det är. Ja. Om jag tycker det var bra. Nej. Nej. Men Tommy, han står undan gömd i Madame Tussauds vaktkabinett. Kan man få så där mycket poäng? Nu ska vi vänta med lilla poäng. Kan man få så lite poäng? Madame Tussauds vaktkabinett, alltså. Madame. Men detta är någonting alldeles avskräckande för framtiden, tycker jag. Thomas leder med 2460 points. Tätt följd av Tommy med 30 och Monica med 40. Oh. Ja, det är fantastiskt. Trots mina brev. Ja, det ska vi igen. Ja.
Så man kan få mer här i sportradion. Men du, tänk om du dubblar det här nu, då får du över 4 000. Ja, men ja, just det. Ja, det är rena inflationen. Men nu som helst, detta är nu reglen i detta program som vi tänkte att vi skulle avsluta med en liten låt. Mycket vacker, en helt otroligt vacker låt egentligen. Men vi ska ju inte återge den, utan vi ska klä upp den som en julgran. Och dessutom ska vi klä in den också så att den praktiskt taget är icke skönjbar. Jag tror att det blir Helge som får fixa den. Ja. Vill du vara så vänlig? Ja, ska vi se vilken spalt jag ska ta. Ja. Där eller den där. Jaha, detta skulle kunna vara en bön om lite uppmärksamhet från Shirley Temple eller Anton Glanzelius. Eller varför inte från Lena Nyman. Det avslöjas att man inte riktigt har förstått den tillbäddas egentliga väsen. Mm. Det är en oemotståndlig frestelse. Och långt håll, men med ögonkontakt. Ungefär, sägs det, som när man upptäcker en briljant ring i såsen. En briljant ring i såsen var det. Man ber om ännu en liten flört, flitt, flört. Och fortsätter grubbla över vilket yrke, vilken karaktär han eller hon egentligen har. Den där lilla lång. Det var låten, det var visan, det var sången. Den är ju... De förstår ingenting. Det hade varit lättare om man hade sjungit om jag inte sjungit. Ja, det tror jag knappast om jag skulle gjort det. Det, nej. Ja. Det ska jag ta det från början igen. Nej. Nej, du kan inte. Nu ska jag nämligen dubbla sina 2790. Briljant ring i såsen. Det är väl ganska. Är det? Ja, det fick jag. Bön av uppmärksamhet från Anton Glanzelius. En vicka precis från och med nu. Tack så hemskt mycket för idag. Det var väldigt trevligt att ses. Hej då!